fotboll och sen så ska vi lira fotboll och basket på Olympia. Och ni får hänga med nu. Klättra. Och klättra. I naturen. Med morsa. Ida köpte. Men gud vad kul. Det var ju bra. Och en fotboll. Woo! Kör vi. Yay! Kör vi mot Olympia. Nej, Patrik. Thank you.
syrran kör fotboll. Break. Jag har ätit en banan, druckit lite vatten, you know, vegansidan. Malla har vi där, dricker också vatten. Kör lite yoga. Woo! Kör ett yoga, yogaställning. Jag sa det, komma! Okej, okay. Ska vi göra det? En till, jo! Jobbig! Hur känns det? Helt slut.